Graffiti, jag har aldrig lärt mig att måla graffiti på frihand. Liksom alla kan väl typ en spray upp och skriva någonting på väggen. Men att göra det snyggt, det krävs ju år av övning liksom. Men stenciler är väl ändå... Framförallt kan du sitta, du kan misslyckas oftare hemma utan att någon ser ditt stora misstag på en husvägg liksom. Plus att jag gillar det med stenciler, att man ibland får leta efter dem på obskyra små ställen. Det kan vara liksom när man trillar hem, man är sen till jobbet, man måste vänta extra på bussen och man sitter ner och typ läser tidningen och råkar kolla ner på en sten man aldrig har sett förr liksom. Och där kan vara ett litet meddelande eller en liten bild som typ kan göra hela ens dag. Jag vet inte, det känns lite mer hemligt med stenciler på sätt. Jag gillar det. Men det är bara ännu ett uttryck. Alltså jag tycker det här är skitkul, men det var ju framförallt för att jag fick chansen att jobba ihop med min bästa polare liksom. Och brorsa. Och hänga med honom typ 2-3 dagar i veckan var skitkul. Alltså den här workshopen är ju framförallt, det är en jättenybörjarkurs liksom. Så jag vill verkligen att alla ska känna sig välkomna. Alltså från det att man är, jag vet inte, gammal nog att hantera en brytbladskniv tills, ja... Tills man dör, tänkte jag säga, men så gamla som möjligt, jag vill ha hela spektrumet liksom. Och att alla ska känna sig välkomna, om det bara är för att titta på eller känna på en sprayburk eller titta på hur en stencil ser ut. Jag tror att det är viktigt att man låter människor träffa artisterna också, för att det är ju oftast helt vanliga människor. Och inse att det är inget farligt liksom, snarare så är det ju för att förhöja stället där man bor liksom och göra stan lite vackrare. Jag hade min första kärlek på Söder, jag hade mitt första krossade hjärta på Söder, min första öl på Söder. Liksom. Att det har alltid funnits med och det har alltid varit en stadsdel som tyvärr jag har fått höra att man ska akta sig lite för. Liksom. Att det är många som inte rör sig i de områdena, så jag tycker det är jättepositivt. För att Söder har blivit där finns jättemycket fina ställen. Jag har nog aldrig träffat en stadsdel och människor som är mer öppna än just på Söder, så jag tycker det är gött. Om Söder har varit frihet för mig så är väl Gåsebäck, jag vet inte, typ Ingemansland tyvärr lite grann också, måste jag säga att ingen vet om Gåsebäck, säger man till folk, ja, men man har lokal på Gåsebäck, så ofta vet folk inte vad det är, så säger man Primacken, men Primacken är liksom innan man går igenom den här tunneln till Ingemansland. Jag är ju steget lite längre bort, att det är folk vet inte att det existerar lite grann. Men här är mycket lokaler och här finns företag och människor och restauranger. Och kanske nästa år tar man steget ännu längre och integrerar även Gåsebäck. Om folk börjar öppna sig mer för framförallt konst på gatan och i alla dess former, men framförallt konst på gatan, det blir en snackis. Folk tar kontakt med varandra och kanske stannar upp och tittar och oavsett om man är emot det eller är för det, så är det ju fortfarande ett möte. Och i dagens samhälle, när det är som det är, folk tittar nästan mer i sina telefoner än på varandra, så tror jag framförallt att det är en positiv grej. Att det behövs fler människor som står och målar på väggarna för att vi ska få upp huvudet från telefonerna. Liksom.